Vi har ändå ökat något från valet 2006. Du jämför med valet 2006 då för att hitta en liten framgång. Men det var ju valet 2010. Ja, och det gjordes ju om. Det här var ju inte ett nyval, det här var ett omval. Jag tror att det är viktigt. Men är det bäst att jämföra med den siffran då? Ja, det kan man också göra, men det var ju det valet som inte gällde. Ja, så kan man tänka. Jag tycker att det borde ha varit en debatt mellan Fredrik Reinfeldt och Håkan Juholt. Om man ska ha en debatt, då måste man ha två politiska alternativ som står mot varandra. Och jag kan ju bara konstatera att Socialdemokraterna har ju inte presenterat en sammanhållen politik. Det är ju fullständigt orimligt att ha en sån debatt i sådana fall. Din gamla polare, Göran Persson, han väntade ju, jag tror att det är 22 månader innan han valde att debattera med Fredrik Reinfeldt. Vi har ju inplanerade riktiga debatter när man ska prata om den riktiga. Är det Göran Persson ni jämför er med när ni utövar statsmän? Nej, men jag tycker att det är intressant att man utgår från sin historia och så tittar man framåt. Vid det tillfället var det inga val. Nu var det val. Nu var det omval. Mm. Ja. Riktiga omval.